Då ska vi göra en splits, en ögonsplits på en dubbelflätad. En Polybraid 16 är detta. Det är en Polyropes 16 flätad, dubbelflätad lina då, som används till skot och fall. Och det vi börjar med är att göra först en stoppknut på cirka 2 meter ifrån änden. Det är för att ha kontroll på slacket i ytterhöljet under splitsens gång. Sen har vi, det första vi börjar med det är en markering på cirka 20 cm inifrån änden. Sen beroende på storlek på ögat, man kan ha ett stort öga, man kan ha ett litet öga. Och då gör vi en markering till. Där, så har vi våra 2 markeringar. Vi klipper upp änden. Jag tar ut lite grann av innerflätan. Här ser man ju att den är dubbelflätad. Flätad innerkärna och flätad ytterhölje. Varför gör jag det? Det är för att jag ska plocka ut nu innerkärnan vid den andra markeringen. Och då får man ett mjukare ytterhölje, mer slack i det, så det är lättare att jobba. Så vänder jag nålen med den runda sidan uppåt. Går under parerna här. Delar upp dem försiktigt. Går ner. Går runt och plockar upp innerflätan. Drar ut den. Lägger den jäms med ytterflätan. Går tillbaks dit jag plockade ut den. Gör en markering. Jag drar ut cirka 10 cm extra. Det är för att ha slacket i själva splitsen. Så det behövs. Och tejpar änden. Och tar fram min Selma-nål. Här ska ögat vara. I detta läget, om man ska ha en schackel till exempel, så är det i detta läget man behöver trä i schacken genom med innerflätan då. Nu går vi in utan schackel med våran nål. Då ser man att nålen är fasad. Jag går in mot mig, vrider in den, vrider den ifrån mig. Jag lägger i den tejpade änden. Och varför jag tejpar den, det är för att den ska fästa bra i den hullungen här. Så den inte ska glida ut. Jag trär den in. Så gäller att jag inte fastnar i övergången här. Och jag går omlott cirka 5 cm. Plockar upp min nål. Och ser att innerkärnan går att dra i, så det har inte fastnat med nålen. Så. Här har vi våra 2 markeringar. Jag drar in den första lite grann. Så. Jag tejpar ytterhöljets ände. Drar ut lite grann utav innerkärnan. Tar fram min nål. Så är vi den andra markeringen där jag har för slacket. Där går jag in med min nål. Går i centrum utav kärnan utan att fastna någonstans. Här tar jag till tillräckligt. Så. Håller i. Jag lägger i min ytterfläta. Drar igenom. Klipper bort tejpen. Och här i änden så plockar jag upp cirka 3 trådar för att göra en avsmalnande splits. Så blir den smidigare ut i änden. Klipper bort. Fasar av det lilla sista.
Jag sträcker upp innerkärnan. Nyper tag här i övergången. Sträcker tillbaks allt slack som finns där. Nyper tag. Sträcker upp där. Det som är viktigt med den här Polybraid 16 då, när man ska dra in den i ytterhöljet, det är att man behåller fast, nyper tag mellan tummen och peken här, övergången mellan ytterhölje och innerfläta då. Fäster vi våran stoppögla i dragkroken. Håller det sträckt så här. Kommer med vårat slack. Jobbar in splitsen. Vi vrider den. Hjälper till med handen. Håller sträckt, men vi hjälper till hela tiden. Så att den lättare kommer in. Får med oss allt slack. Våran innerfläta syns inte där. Den har kommit in bra i splitsen. Vi rycker till lite så. Tar vi våra dragverktyg. Då vi gör nu det att rycka till här, för att allt slack som finns i innerflätan kryper tillbaks innan man kapar av den. Så. Gör vi en markering på den. Precis vid utgången. Tar i. Drar ut lite grann. Snedkapar vi den precis innanför tejpen. Eller vad heter det? Tuschmarkeringen där. Tar våra dragverktyg. Och sen kommer innerflätan att försvinna in i linan. Splitsen är klar. Innerkärnan tas ut vid den andra markeringen på ytterhöljet och läggs parallellt med linan. Markering görs på kärnan. Man drar ut cirka 10 cm och gör en ny markering på kärnan för slacket. Innerkärnans ände förs med splitsnålens hjälp genom den första markeringen på ytterhöljet och tas ut förbi kärnans utgång. Ytterhöljets ände förs med splitsnålens hjälp in i innerkärnan vid markering nummer 2, slackets markering. När du kommit så här långt återgår vi till filmen för en repetition som visar dig avslutningen på splitsen. Sträcker tillbaks allt slack som finns där. Nyper tag. Sträcker upp där. Det som är viktigt med den här Polybraid 16 då, när man ska dra in den i ytterhöljet, det är att man behåller fast, nyper tag mellan tummen och peken här, övergången mellan ytterhölje och innerfläta då. Fäster vi våran stoppögla i dragkroken. Håller det sträckt så här. Kommer med vårat slack. Jobbar in splitsen. Vi vrider den. Hjälper till med handen. Håller sträckt, men vi hjälper till hela tiden. Så att den lättare kommer in. Får med oss allt slack. Våran innerfläta syns inte där. Den har kommit in bra i splitsen. Vi rycker till lite så. Tar vi våra dragverktyg. Då vi gör nu det att rycka till här, för att allt slack som finns i innerflätan kryper tillbaks innan man kapar av den. Så. Gör vi en markering på den. Precis vid utgången. Tar i. Drar ut lite grann. Snedkapar vi den precis innanför tejpen. Eller vad heter det? Tuschmarkeringen där. Tar våra dragverktyg. Och sen kommer innerflätan att försvinna in i linan. Splitsen är klar.